det var väl jävla skit att man skulle bli strandsatt på den här ön. Men åtminstone fick jag med mig min Baileys. Ja, nu kan jag sitta här och runka kuk och ha det roligt. Tills en räddningsbåt eller en kryssningsbåt eller någonting kommer att rädda mig. Ja, jag ska sitta här nu i 5 månader. Ja, det blir nog gott det. Ja, kan jag sitta här och runka kuk och bli så lite porr. Ja. Innan krankjävlarna äter upp mig. Jag ska slå krankjävlarna på truten. De ska få sig en jävla höger så vingarna strittar alla världens väg. Jag jävlar anamma. Ja. Det var väderleksrapporten. Han är måttligt full. Han är för mig inte klok. Han sitter och runkar kuk ute på bryggan. Sitta här och runga kuk ute på bryggan. Fan, men inte klok. Tänk om fiskmåsarna skulle se honom. Han får en hjärtattack. Adress direkt. Är fiskmåsarna hjärtattack när han sitter här och runga kuk på bryggan? Jaja.